Nu är klockan slagen. Ska säga hej och varmt välkommen till alla våra lyssnare. Mitt namn är Zacharias Tjäder och jag representerar Miljöpartiet i Västerbotten. En kort presentation av mig är att jag sitter i då den regionala utvecklingsnämnden och är regionfullmäktige i Västerbotten. Och vi har ju bland annat då skogsfrågor. Och skogen har väl aldrig varit mer aktuell än nu, när det händer så himla mycket politiskt. Och jag vill hälsa Mikael Karlsson varmt välkommen. Mikael, du kan väl säga ett par ord om dig själv. Vem är Mikael? Tack så mycket. Det är roligt att vara med. Mikael, han är uppvuxen på västkusten på familjegård. Började jobba i skogen när jag var 15 och har intresserat mig för de här frågorna sen aktivt i 15 år har jag jobbat med hyggesfritt skogsbruk och vad det är och hur man kan göra och vad det passar och vad det inte passar och ekonomi och miljö och klimat kopplat till det. Så det är väl kort om mig. Ja, och du har en hemsida, Silvaskog, och skrivit en bok också, förstår Ja, jag. jag har skrivit boken Konsten att hugga träd och ha skogen kvar. Om man går in Just det. på konstenatt.se så kan man ladda ner utdrag från den som PDF. Och även hela boken finns som PDF nu med. Intressant, och jag förstår också att du är lite förespråkare av en skogsbrukningsmetod som heter Lübeck-metoden. Får man läsa om den i den boken? Ja, precis. Det är den modellen som boken handlar om. Därför att det var där jag landade. Jag började med en annan form av hyggesfritt skogsbruk, men så upptäckte jag att den hade brister och att den här helt enkelt var bättre. Och ofta så missuppfattas Lübeck-metoden för att vara någonting som passar i Lübeck, men det är ju så annorlunda här i norra Sverige till exempel, så därför passar inte den. Men det är en Lübeck-metoden heter Processschutz i Tyskland, alltså processskydd, och handlar om att utforma skogsbruket utifrån de lokala förutsättningarna. Så den går att tillämpa överallt där skog växer eller kan växa naturligt. Sen hur man gör och hur mycket man hugger, det beror på var man är, men använda den går överallt. Du ska förklara det där lite senare. Vi ska prata lite kort om det. Jag tänkte säga bara först att idag vi kommer att röra oss kring tre ganska stora frågor. Det är dels hur det står till i skogen idag, men jag tänkte så här, jag bara nämna några intressanta saker. För vi har, jag tycker Västerbotten som jag befinner mig i nu, och säkert många av våra lyssnare är, det är ett intressant utgångsläge när man ska prata skog. Vi har ju bland annat SCA som nu investerar 7 miljarder i ny maskin och sin verksamhet i Obbola. De gör ju bland annat sånt här paperliner som blir kartonger och sånt man skickar paket i och massa fler produkter då man kan göra av det här. Vi har Martinsons, ett av Europas största limträföretag som gör produkter som man kan använda till byggande bland annat. Vi har Komatsu som etablerar en enorm fabrik i Umeå nu. Det är också i miljardsatsning och vi har ju SLU då, forskningen. Så Sveriges lantbruksuniversitet som bland annat har jägmästare med. Vi har säkert kanske ett par jägmästare med och lyssnar. Så det är många intressen som nyttjar skogen, brukar skogen, även många stora skogsägare. Så det jag tycker det är, liksom, det är intressant. Så hur står det till med skogen idag undrar jag då. Det är många som vill ha en del av kakan. Ja, alltså tittar man virkesmässigt så har vi dubbelt så mycket virke i skogen idag som vi hade för 100 år sedan. Och vi räknar antalet kubikmeter. Men om man med skog menar ett levande ekosystem med djur och växter och biologisk mångfald så har det aldrig varit så illa som det är idag på sen istiden skulle jag säga. Ja, jag vet att man brukar prata om att någonting 68% av de vilda djuren är hotade. Är det Ja. någonting som, hur ser det ut då i för svenska förhållanden? Alltså det är så här att om vi tittar på djur och växtlivet, om vi tar liksom miljöfokus en liten stund.
Alltså den biologiska mångfalden, alla växter och djur, svampar och insekter, de har utvecklats under årmiljoner i det som har varit en för platsen naturlig natur, förstås. Snackar vi norra Sverige så pratar vi mycket skog. Och i en skog naturligt så finns olika trädslag, det finns olika åldrar, där finns gott om gamla träd och gott om död ved. Och den biologiska mångfalden har hittat sin egen lilla nisch var den lever. Vissa vill ha död ved, vissa vill ha gamla träd, andra vill ha olika trädslag. Så helt enkelt en variation. Om vi då hugger ner den variationen och gör ett kalhygge, då har vi bokstavligt talat huggt bort de fysiska förutsättningarna för en väldigt stor del av växt- och djurlivet, förstås. Därför att hugger vi bort skogen så är den borta, och därmed djurens hem, lite förenklat uttryckt. Och när vi då sen planterar bara ett trädslag i en ålder, som dessutom inte får bli äldre än 80 eller 100 år, vilket är väldigt ungt ur ett tallperspektiv till exempel. Tallar kan bli 300, 500, 700 år gamla. Då får vi inte tillbaka de förutsättningarna som fanns där tidigare. Så man kan säga att det skogsbruket vi har bedrivit de senaste 100 åren till att börja med, det har förändrat väldigt mycket. Så vi har huggit ner halva Sverige bara de senaste 50 åren. Vi har huggit ner 80% av Sverige de senaste 100 åren. Så man kan säga att hur det ser ut i skog och mark har förändrats otroligt mycket. Och därmed har förutsättningarna för den biologiska mångfalden förändrats. Och eftersom det har förändrats mycket så har det blivit illa. Du säger att det har förändrats, men då tänker jag så här. Ja, men anpassar sig inte djur och natur efter liksom rådande förutsättningar då? Nej. Nej. Alltså om du har, till exempel vi tar svamp och mykorrhiza då. Som man börjar upptäcka, man börjar förstå att det har en väldigt stor betydelse för produktionen i skogen. Så de har gjort forskningsstudier som tittar på att produktionen, upp till 30% av produktionen kan komma av att vi har ett rikt svampekosystem under marken. För svamparna och träden lever i symbios och hjälps åt. Och de här svamparna, de är beroende av att få näring från träden. Så när vi, alltså de är beroende då av en kontinuitet. Så när vi gör ett kalhygge, då dör. Alltså då får de ingen mat, så de dör ut. Dessutom är det olika svampar som är knutna till olika trädslag. Så sen när vi bara planterar en monokultur, då påverkas det oerhört mycket. Så nej, de kan inte anpassa sig. Till exempel har du en fågel som ska bygga ett bo i ett träd, så det funkar inte på ett kalhygge, för där finns inga... inga träd. Ska du ha en uggla som är hålbyggare som blir till exempel en gammal silverfura som är 500 år, ja men då tar det 500 år för en sann att komma fram. Så nej, de har en begränsad möjlighet att anpassa sig. För du sa ju samtidigt då att det antal skogskubikmeter så har vi mycket mer. Än 500 år. Ja. Men då du pratar om den här monokulturen då istället som då gör det svårt för att naturen, ja men fåglar och annat då sprider frön antar jag och hela det ekosystemet. Ja, men precis. För vi får ju skilja på, alltså skogsbruk då, när jag säljer virken, jag har varit skogsägare i 25 år, då får jag ju betalt för kubikmeter och helst vill jag ha bra kvalitet och bra betalt. Så det är så lätt för oss att bara tänka på skog som, ja men det är därifrån vi får virke, vilket är sant. Men skogen är även ett ekosystem. Alltså 70% av Sverige täcks av trädbevuxen yta. Och för att ekosystemet ska fungera så behöver skogen få vara skog. Och ett kalhygge är inte skog. Och en plantering med bara ett trädslag, det är inte heller skog, utan det är en plantering och det är något annat. Så vi har inte haft så mycket virke som vi har idag de senaste 100 åren. Men vi har heller inte haft så lite skog som vi har idag de senaste 100 åren. Det är ungefär 10% av Sverige av lågpåverkad naturskog. Många när jag har de här diskussionerna, jag pratade med en granne bara häromdagen, han är skogsägare och han sa, men jag gör ju de här skogsbruksplanerna och så då tar jag bara en tiondel av min skog där jag har gjort mer än vad Skogsstyrelsen rekommenderar, säger han. Intressant samtal så här, men så tar jag bara det är bara en liten del, kanske en tiondel då som jag gör kalhygge av.
och så göra åtgärder då i den andra delen av skogen då som var mer då en krav. Så här, kan man ha både och är lite min fråga så här. Kan man ha både kalhygge och bevara biologisk mångfald? Alltså att jobba så, för då väntar man då tills skogen växer upp i den andra delen och då går man på nästa tiondel och så hinner den där tiondelen som man en gång i tiden för 70 år sedan kapade ha vuxit upp dem igen och så går det så där i ett cirkulärt Men just system det. ungefär. Till att börja med så är ju 70 år otroligt kort ur ett skogsekologiskt perspektiv. Otroligt kort. För en tall att bli verkligen stor i era trakter så pratar vi ja, 2, 3, 4, 500 år. Så 70 år det är ingenting. Men om man tillbaka till din fråga, liksom, kan man hugga lite grann och sen vänta och låta det göra? Det hela handlar om graden av påverkan. Och om vi skulle ha, vi hugger ner 10% och resten är skog, ja men det tål säkert skogsbrukslandskapet. Men när vi hugger ner 10% ena året och sen 10% och 10% och vi har bara en liten del som är lågpåverkad gammal skog, då håller det inte. Så det handlar om påverkansgrad. Och så om vi tar din granne då som ja, men han hugger 10% och sen låter han det växa och sen efter 70 år hugger han ner igen. Det är för hög påverkansgrad. Hur vet man när det blir för hög? Jag var under tiden när skogsutredningen har tagits fram så var jag på SLU en hel dag där. Då pratar man bland annat om att majoriteten av skogsägarna då äger i snitt typ 40 hektar och det är både män och kvinnor som äger skog, som har ärvt och många har ett heltidsjobb, man kanske inte har tid att liksom läsa en bok om hållbart skogsbruk, utan man lejer bort det så att skogen sköts på något sätt. Vad tänker du om det? Liksom hur liksom ska man ha tid att veta allt det här? Liksom att, ja, men ska jag bli expert på pärluggla nu också? Att man känner så kanske. Tänkte att, för det var just det, väldigt många skogsägare som äger ganska liten och de är inte kanske sammankopplade kunskapsmässigt heller, eller med senaste forskningen och så vidare. Nej, alltså det är ju så när det kommer till komplexa system som ett ekosystem är, då krävs det mycket kunskap för att kunna agera i dem utan att riskera att de havererar. Det är ungefär som om jag skulle börja bäcka med min bil och jag är inte så mycket för, jag har aldrig satt mig in i motorer så mycket. Så skulle jag ge mig in och mecka i en motor, då kan vi nästan garantera att det blir haveri i motorn. Den kommer att skära. Jag kan byta batteri, jag kan byta olja, men där tar det stopp. Alltså. Så för att bilen ska hålla så behöver jag göra så lite som möjligt. Och är något avancerat så får jag lämna bort det. Jag skulle säga att samma sak gäller med skog. Så länge man gör väldigt lite, då behöver man inte någon större kunskap. Hugger du några trän någon gång då och då, det spelar ingen roll. Men ska vi göra stora ingrepp, då krävs stor kunskap. Och det är bara så det är. Ja, det är bara så det är. Jag hade faktiskt ett samtal om vi ska skriva en remiss nu på skogsutredningen här och den ska antas i våra nämnder. Jag pratade med vårt regionråd som även jagar uppe i Skellefteå-trakten här. Han sa att där fanns det minsann en dam också som äger mycket skog. Hon gör ingenting i sin skog och det går inte att ta sig igenom. Jag tänker både på de här intressena att vandra i skogen, vara i skogen, jakt, fiske och så vidare. Med de här metoderna som du förespråkar, finns det inte en sån här risk då att allt bara växer igen? Du får förstå, jag spelar lite djävulens advokat här i samtalet också för att det Ja visst, tycker jag är låt mig viktigt. svara med en bild. Vi ska se om det fungerar. Ser du en bild här? Yes, det gör jag. Ja, det är en bild. Det är från Pelukelas naturreservat som ligger 10 mil söder om i Gällivare. Här har inte bedrivits skogsbruk på 100 år. Med de här förutsättningarna på den här platsen så är det inga problem att ta sig fram. Och sen Det finns där det när det blir givetvis. massa smått och sly och sånt, vad beror det på då? Ja, men om vi gör ett kalhygge till exempel så blir det väldigt tätt och snårigt de första ja,
30, kanske upp hos er de första 50 åren. Och det är liksom en så blir det om det är en öppen yta, om vi gör ett kalhygge, för det kommer väldigt mycket slyuppslag. Sen när skogen blir äldre så kommer det att rensa sig. Det kommer självdö och självgallas. Och vi ska ju fortsätta med skogsbruk. Så en viss gallring sker. Men jag tycker att alltså, vissa faser inom om skogsekosystemets cykler, det måste få vara okej att de är trassliga och lite obekväma för oss människor. Vi kan inte ha promenadstigar, eller stig kan vi göra, men vi kan liksom inte ha parkskogar för vår skull. Det är fler än vi som behöver skriva oss i skogen. Så det är lite... Och då skulle det vara skogen... Så det naturliga skedet när det händer är typ en skogsbrand då, och så när det växer upp samtidigt, men i övrigt så är det på grund av kalhyggesbruket då, ja, som alltså, Sverige haft länge. Ja, och om man då tittar liksom, hur kan vi veta hur... Jag har nämligen som motto att ingen ska behöva tro ett ord av det jag säger, utan jag vill kunna visa och förklara så att var en som vill ha möjlighet att se, aha, så här hänger det ihop. Om vi tittar återigen uppe i Rävdalen uppe utanför Gällivare. Där är den tallplanteringen som vi ser här bakom, den är ungefär 80 års ålder när jag borrade och mätte på dem, och de träden är ungefär 15 centimeter grova. Och då kan man säga att en slutavverkning där uppe, det sker ungefär när träden är runt 100 år gamla. Så de är, de största träden är ungefär 20 cm grova. Okej, är 20 cm mycket eller lite? Ja, det beror ju på. Jag hittar den här stubben där uppe. Det ligger ett måttband där uppe på, så den visar på 50 cm grov var den tallen när den avverkades. Så den bilden visar är att tallar kan bli 50 cm grova där uppe på den platsen. Men det tar lång tid. Och här är en annan bild från SLUs bildarkiv. Äldre talldominerad skog i Norrlands inland vid förra sekelskiftet. 300-400-åriga tallar dominerar. Ser man mannen som står här och sen tall vid sidan om som är ungefär samma storlek som mannen då, som kanske då är 60 cm grov. Så visst kan vi ha grov skog i Norrland. Det är bara att det tar tid för den att bli den storleken. Det här leder ju osökt in på frågan, varför har det blivit så här? Ja. Det vill säga att man har brukat skogen med kalhygges i stor del då, om jag förstår dig rätt. Precis. Kalhyggesbruket slog igenom på bred front ungefär på 50-talet. Det bedrev tidigare, men det var på 50-talet det slog igenom. Alltså om vi tittar på historien så blev Sverige världsledande på virkesexport under 1800-talet. Det var då sågverkstidens blomstringsperiod var baggböleriet uppe i Norrland. Så det liksom poppade upp sågverk längs Norrlandskusten. Sen kom sågverksdöden omkring 1930. Varför? Jo, därför att de stora träden var slut. Så under 1800-talet, början på 1900-talet, ägnade vi åt att tömma Sverige på timmer. Och sen var det slut där för sågverkskraschen. Det som hade hänt då parallellt med det, att omkring 1870 så etablerades det första pappersbruket i Sverige som kunde tillverka papper med enbart trä som råvara. 1913 hade man kommit upp i en årsproduktion på ungefär 1 miljon ton. Så då har vi en situation då här. 1925-1930, sågverksindustrin kraschar. Vad ska vi göra? Ska vi vänta 300-400 år innan det finns stora tallar i Norrland igen? Det är ett scenario. Ett annat scenario är en annan industrigren. Typ papper, där du kan göra papper av ganska klena träd. Och det man valde istället för att vänta 300-400 år var att satsa på pappersindustrin. Så från 1913 till 2013 så ökade produktionen av pappersmassa och papper i Sverige från 1 miljon ton 1913 till idag runt 10-12 miljoner ton. Eller ett årligt, till ett värde av ungefär 100 miljarder kronor. Så vi slog liksom in på en annan industrigren. Så vi bytte från att vara en sågverksnation, för träden tog slut,
till att bli en pappersnation. Och nu har vi gjort det nu har vi över ungefär 150 år som pappers, sedan vi började med papper då, från trä som råvara. Så det är liksom ett resultat av industri, val av industri. Mm. Men jag tänkte också, i och med den här klimatomställningen som är oerhörd och lyckas med också, vi har ju miljömål och också som du brukar nämna i en hel del forum. Är det inte viktigt då att liksom kunna fasa ut andra fossila plaster eller vad det kan vara då, förpackningar eller annat, och kunna använda skogen? Kan man liksom ha en del av båda? Det är ju liksom nästan som en hets där ute i media kring allt vi ska använda skogen till. Ja, vi kan använda skogen till jättemycket. Sen är frågan, hur mycket råvara kan vi ta ut från skogen? Det är där som är nyckeln. Vi kan inte både ersätta all olja med bioenergi och hugga virke. Och det går inte liksom, för 1 + 1 + 1 + 1 blir mer än vad som finns. Så att ersätta fossila drivmedel med råvara från skogen, det är tekniskt, det är fysiskt inte möjligt. Tittar vi på global nivå så skulle vi använda all avverkning av rundvirke i hela världen, vilket är ungefär 2 miljarder kubikmeter per år. Så motsvarar det ett energivärde på ungefär en tiondel av all fossil energi vi använder. Så även om vi som nation i Sverige skulle möjligtvis kunna byta ut bensin till skogsbränsle, så skulle inte det gå att tillämpa på global nivå, därför att det finns inte tillräckligt med skog. Vi är 8 miljarder människor, det finns bara 4 miljarder hektar skog. Så ett halvt hektar per person i världen, det är så mycket skog det finns. Och det räcker inte för att ersätta fossil energi. Så skogen är inte lösningen när det kommer till att fasa ut det fossila. Det är en del av lösningen, men det är definitivt inte lösningen med stort L. Jag förstår, det är en tankevurpa där då. Räknefel. Men jag tänker också så här, en utmaning då framöver måste ju vara, eftersom det finns många som då har intresse av att bruka väldigt mycket av skogen. Vi har liksom, det sprutas ut både skogsmaskiner och motorsågar och allt möjligt. Vi vill ha biobränslen i en övergångsperiod innan man har möjlighet att köra på elbilar, och de är långt ifrån billiga nog för att alla ska kunna, eller de som behöver ska kunna ha en elbil eller ha råd att köpa en. Vad kan vi då göra åt det liksom? Hur kan man hitta ett hållbart sätt framöver att liksom inte, hur kan man sätta en gräns för att inte liksom skapa ett överuttag? Och för att liksom industrin ska kunna få komma med på något sätt liksom, det blir lätt en konflikt, om du förstår vad jag menar. Mm, precis. Att bara sätta förbud så att ditt företag, det får inte existera så, eller jag tänker till exempel Komatsu eller andra, de måste ju ha oerhört mycket erfarenhet och kunskap också om skogen. Ja visst. Låt mig svara med att rita en bild. Ser du en whiteboard här? Det gör jag. Det var bra. Ska jag bara få över rätt färg här, därför att så. Ja, färgen här som är svart. Vi tar den här linjen, den representerar all skogsbruksmark i Sverige där det pågår produktivt skogsbruk. Det är ungefär 23-24 miljoner hektar. Vi har upp ner de 80% av Sverige de senaste 100 åren. Så för enkelhetens skull så säger vi att hela Sveriges produktiva skogsmark befinner sig någonstans mellan uppväxtplantering och kalhygge. De senaste 50 åren har vi åkt ner halva Sverige. Så vi har, skogsmarken befinner sig någonstans mellan kalhygge och uppväxtplantering. Och sen finns det lite naturskogar kvar, men vi bortser från dem i sammanhanget. Om vi nu tittar på till exempel miljömålet levande skogar, eller vi tittar på
kolinlagring, eller vi tittar på att vi vill ha biologisk mångfald i den brukade skogen. Och vi vet att för att vi ska nå miljömålet levande skogar, för att det ska vara möjligt för en rik djur- och växtliv i den brukade skogen, så behövs vissa förutsättningar, nämligen det behöver finnas för platsen naturliga träslag. Det behöver finnas olika träd i olika storlekar och död ved. Så då kan vi liksom rita den bilden med att ja, men vi behöver en uppväxt skog över hela fastigheten, över hela landskapet, från vilken vi skördar av tillväxten bland de största träden på ett sådant sätt att skogen hela tiden finns kvar. Och om vi då tänker oss att utgångsläget idag, det är representerar den här röda linjen, diagonalen. Alltså vi har skogen är någonstans mellan kalhygge och uppväxtplantering. Ur ett klimatperspektiv så är det så att en kubikmeter virke motsvarar ungefär ett ton koldioxid. Så ett trä som du går ut om och precis kan krama runt, det innehåller ungefär 1 till 2 ton koldioxid. På ett kalhygge finns inga träd, därmed inget kol lagrat över mark. Så ett kalhygge är ett tömt kollager. Så säger vi då att vi vill låta skogen få bli skog igen. Det betyder att vi vill hit upp, ska det växa. Men idag har vi den röda linjen där. Det betyder att vi behöver låta skogen hugga till, växa till sig. Om vi då tittar på, idag så har vi en tillväxt på produktiva skogsmarkerna i Sverige på i storleksordning 90 miljoner meter i kubik. Och vi har en avverkning på ungefär 80 miljoner meter i kubik. När man säger att vi har en tillväxt på 125 miljoner kubikmeter, då tar man med de skyddade och avsatta skogarna också. Så det betyder att vi avverkar ungefär mer eller mindre, den absoluta merparten av tillväxten avverkas inom. För att det ska kunna växa till sig så behöver vi hugga mindre. Okej, hur mycket mindre? Ja, det beror på hur fort vi vill att det ska växa till sig. Så låt oss för enkelhetens skull säga att amen, vi halverar avverkningen, eller till och med ta ner det med 2/3, för jag tror det är ungefär någonstans där dit vi behöver komma. Så säg att vi kan avverka 25 miljoner kubikmeter per år istället för dagens 80 miljoner kubikmeter tills skogen har vuxit till sig. Vad betyder då det? Jo, då betyder det till att börja med att de kubikmeterna vi inte hugger, alltså de 55 miljoner kubikmeter vi inte hugger, de finns ju kvar i skogen. Och en kubikmeter som jag nämnde motsvarar 1 ton koldioxid. Så det skulle betyda att den lagrade mängden koldioxid i de svenska skogarna skulle från och med nästa år kunna öka med 55 miljoner ton koldioxid, vilket är väldigt mycket. Och till det kommer det kolet som finns i grenarna och så vidare och så vidare. Så vad det handlar om är att om vi då ska ställa om skogsbruket så att vi får ett skogsbruk som funkar både för skogsbrukare och för naturen och för klimatet, så har vi en period framför oss där vi helt enkelt behöver hugga mindre. Och det kommer att påverka, det får konsekvenser. Tänker det, jag hör vad du säger och så tänker jag då på de här argumenten man möter ofta, att ja, men, om man har ärvt skog och liksom har sett skogen som att ja, men den här har jag ärvt från i flera generationer har den varit i min familj och det är tänkt att någon gång ska vi få avverka en del av den skogen och få avkastning och kunna, alltså det man har sett det som ett sparande. Vad är en hållbar väg framåt här, tror du? Är det att komma på modeller för... Miljöpartiet har ju varit mycket så för att skydda mycket skog. Är jätteviktig och den är viktig att ta på allvar. För den är viktig och den är betydelsefull. Det finns många sätt att se på den frågan. Alltså, och vilket ansvar har staten? Har staten något ansvar i den frågan för att ersätta skogsägare? Om man tittar på hur kom vi fram till den situationen vi är idag? Ja, men det är ju mycket genom den rådgivning och den lagstiftning som vi har haft. Och för ända fram till 1992, alltså bara för 30 år sedan, då hade vi ett väldigt produktionsinriktat skogsbruk som förespråkade kalhyggesbruk, där vi till och med kunde få bidrag för att hugga ner skiktade blandskogar och anlägga plantager. Så staten har ju varit väldigt
drivande för att skapa den situationen som vi har idag. Och ja, de möjligheterna jag ser är ju till exempel att, ja, men om man skulle ge skogsägare, för jag ska ta det här först, alltså fram tills idag så har det varit en sån stor motsättning mellan produktion och miljö, så vi har miljömuppar på ena sidan och produktionsnissar på andra sidan, och jag finns i båda lägren. Då har liksom varit konflikt, de som vill miljö, ja, vi måste skydda och produktion här, vi måste hugga. Och så blir det lite reservat och så hugger vi ner resten. Alltså det är en helt ohållbar situation. Mm. Så det vi behöver är ett tredje sätt att hantera frågan, där vi ser att ett skogsbruk som gör det möjligt att kombinera miljö och produktion i samma skog. Det tar inte bort behovet av naturreservat, men det är en förutsättning för att vi ska komma till miljömålet levande skogar för ett fungerande ekosystem. Mm. Så vad det hela handlar om är mycket en omställningsfråga. Så hur ska vi hantera ekonomin under omställningen? För det skogsbruket jag pratar om, det ger högre lönsamhet för skogsägaren. Däremot ger det mindre pengar i fickan under omställningsfasen, eftersom man behöver hugga mindre. Så man får skilja på lönsamhet och kassaflöde. Och om man skulle ge skogsägare som ställer om till ett ekosystembaserat skogsbruk ersättning i form av, ja, men till exempel klimatkompensation, då skulle de kunna få lika mycket pengar i fickan idag fram tills skogen har blivit omställd. Och därefter så skulle de fortsätta att få lika mycket pengar, fast genom ett annat form av skogsbruk. Så det här är liksom det här är en omställningsfråga mer än en... Ja, det är så jag skulle adressera. Kan man säga något generellt om hur lång tid det tar? Ja då, det tar lika lång tid som ett snöre. Allt handlar om utgångsläget. Och så har vi ett kalhygge, då tar det ju lång tid att få timmer oavsett skogsbruksmodell. Men när vi har räknat på det på nationell nivå, då går brytpunkten någonstans 50 år bort i tiden. Då ger det skogsbruket som jag pratar om lika mycket kassaflöde som det skogsbruket som vi har alltså idag. Från kalhygge 50 nej. År upp. Nej, alltså växer. Från den situationen nej. Vi har idag i genomsnitt. Anledningen att titta bort här är att jag har två skärmar. Jag ska se om man kan flytta. Och om man tittar på nu hängde sig alltihop. Så kan det vara. Jag tror att vi fick med oss din illustration i alla fall. Ja. Det var med ekonomi. Alltså det är en viktig fråga. Därför att om vi tittar på kalhyggesbruket så ger det i genomsnitt, om vi tittar på alla avverkningar i Sverige, så blir hälften massaved och hälften blir timmer sett under en period. Så virkesutfallet från kalhyggesbruket är 50-50, massa ved och timmer. Och om vi då tittar på virkesutfallet från ekosystembaserat skogsbruk som Lidbeck-modellen, då blir virkesutfallet, det rör sig mot 20 volymprocent massa ved och 80% timmer. Så du får mer just timmer. Just det, så man får bättre betalt för timmer. För timmer är det dubbla värdet som massa ved. Men eftersom i början så finns det ju bara uppväxt skog på en liten, liten del av fastigheten. Vilket betyder att det finns inte så mycket att hugga i början. Du behöver vänta tills skogen har vuxit till sig. Och det är den omställningsfasen som vi behöver hitta en ekonomisk modell för att hantera. För skogsägare behöver någon form av... kompenseras på något. Det är en bra lösning framöver... Sammanfattningsvis skulle vara att låta den här tiden få gå för många som är skogsägare och ersätta dem under tiden, och då skulle man få en bättre biologisk mångfald och kunna ställa om skogen till ett mer hållbart sätt att bruka den sen med högre avkastning då. Ja, det stämmer. Men vi har en tidshorisont. Ja, jag har en tidshorisont. Ja, men då har vi i alla fall möjligheter. Ja, och det är viktigt också att komma ihåg det, att den här tidshorisonten är, för även om det då tar lång tid innan vi får lika mycket timmer från skogen som vi får idag,
så kommer vi ha en enorm klimatvinst från samma år som vi ställer om. För så länge kolet finns kvar i skogen, så länge träden står kvar i skogen, så finns kolet kvar i skogen. Och nu har vi liksom i tiden av klimatkris, vi har bråttom att minska nettoutsläppen. Så skulle vi ställa om skogsbruket, så skulle det kunna bidra oerhört mycket. På global nivå skulle vi kunna lagra in hälften av alla mänskliga utsläpp genom att ställa om skogsbruket. Någonting som man pratar mycket om också nu, det är inte för alla, men det är någonting som man pratar om med ett begrepp som heter mångbruk då. Mm. Och det har ju också mycket mer potential om man har mer skog kvar, så att säga. Det vill säga att man kan eventuellt då, man har möjlighet att investera i boende och naturupplevelser, eller det kan vara ett företag som vill arrendera en bit av din skog för att göra en mountainbikebana eller ett skidspår. Föreningar så man då kan få intäkter i sin skog, men vilket inte man då kan göra om man har huggt ner allt, för att det inte lika, har inte samma naturvärden då. Men det är också, men jag tänkte jag skulle bara vilja fråga, jag vill veta att du, när du pratade med Lorentz i avslutningen i det samtalet, pratade om tre saker som behöver komma på plats för att det ska ta fart. Ja. Precis. Om du kommer ihåg dem. Jo då. För det tyckte jag var väldigt intressant. Ja. Från att jag skrev min bok, den kom ut första gången 2017, så gick jag och funderade på, men vad behövs för att vi ska få till en omställning av skogsbruket för att det ska börja hända i praktiken? Och då landade jag att det behövs tre kvaliteter, tre funktioner. Det första är kunskap. Det behöver finnas lättillgänglig kunskap kring det här skogsbruket. Vad betyder det? Ekonomiskt, ekologiskt och klimatmässigt och praktiskt. Hur gör man? Liksom? Så kunskapsbiten, den är central att få på plats. Och idag så är den obefintlig på, om vi pratar utbildningssäten i Sverige. Ursäkta. Kunskap. Det andra är utförande. Det behövs företag som är kunniga i den här typen av skogsbruk. Alltså hur gör man? Tillämpar man det här skogsbruket? Finns de som börjar poppa upp och börjar intressera sig för det här, men i det stora hela så är det ganska magert än så länge. Och det tredje som behövs, det är en modell för att finansiera omställningen, alltså till skogsägare. Så att skogsägare som ställer om får en någon form av ekonomisk ersättning, så att det helt enkelt, alltså det snabbaste sättet skulle vara att det för skogsägare blev mer lönsamt på alla sätt från och med idag att ställa om skogsbruket. Då skulle vi få till en turboomställning, för jag menar, hur många skogsägare vill inte ha skogen kvar och få lika mycket pengar? It's a given. Så det är de tre bitarna som behöver komma på plats, som jag ser det. Ja, det ska vi ta fasta på. Jag ser här, det ramlar in en fråga. Vi har ju pratat nu i 39 minuter här och tänkt att vi skulle ha lite tid för frågor också. Så att det var ganska lägligt. Då skriver Gustav, enligt den modell Mikael ritade, skulle man kunna säga att det ökade inlagrade kol i skogen är högre än det man skulle kunna tjäna på att ersätta fossilbaserade produkter med bioprodukter? Frågetecken. Och sen skriver han, vilket i så fall skulle förkasta idén om att det är bättre för klimatet att göra den skiftningen? Tack så jättemycket för en helt suverän fråga. Nu ska vi se. Ser ni fortfarande? Ja, jag ser den. Bra. Då bör alla andra se den. Bör alla andra se den också. För den är... Då ska vi... clear. Så. Jo, vad det handlar om då. Det här är jorden. Lite oval, den är rund i verkligheten, säger de. Nåväl. På jorden så finns i huvudsak fyra carbon pools, alltså ställen som det finns kol på. Kol är till att börja med Ströms fjärde vanligaste atomslag. Grundämne. Vi ser den gamla bilden, så det kanske har hakat upp sig igen om du har börjat rita nytt. Ja.
Vi startar om den okay, bara. Vi tar det utan att rita. Okay. På jorden finns fyra stora kolpoler. I atmosfären finns ungefär 800 miljarder ton kol. Inte koldioxid utan kol. 800 miljarder ton kol. I ekosystemen på land, alltså i skogarna, i marken och i jorden, så finns det ungefär tre gånger så mycket kol. Omkring 2700 miljarder ton kol. Så det finns alltså tre gånger så mycket kol i skogarna och i marken som det finns i luften. Sen finns det ungefär 50 gånger så mycket kol i haven. Ungefär 36 000 miljarder ton kol i haven. Och sen finns det ungefär 100 gånger så mycket kol i marken. Alltså i berggrunden, i olja, kol, allt det fossila. Mm. Så, och den springande punkten när det gäller klimatförändringen, det är hur mycket kol har vi i atmosfären och hur mycket kol finns det i haven. För kol i haven leder till försurning och kol i atmosfären kommer, kol till atmosfären kommer så fort vi eldar någonting. Det spelar ingen roll om vi eldar bioenergi, om vi eldar gas, kol. Så fort någonting så eldas som innehåller kol så bildas koldioxid. Och är det då bättre att elda bioenergi än kol? Då är svaret ja och nej. Ur ett perspektiv spelar det ingen roll alls. Ur andra perspektivet så att eldar vi upp ett träd så växer det upp igen. Fast det tar kanske 100 år eller hur lång tid det nu tar. Mm. Så det vi behöver göra är att vi behöver släppa ut mindre kol till atmosfären. Och det är inte bättre att släppa ut biokol än fossilt kol. Alltså vi kan elda en del men inte så mycket. Så, alltså, blir det här, går det här att förstå? Mm. Det är vad man kallar en jättebra fråga. Jag skulle vilja säga passar till den av tidsskäl. Jag ska inte säga helt pass. Alltså vi människor, vi tror att vi kan sätta stopp för skogsbränder och att vi sätter stopp för störningar. Det kan vi inte. Den enda störningsregimen vi kan kraftigt minska, det är just skogsbranden. Så vi tillåter att brinna mindre idag. Och det får konsekvenser. Det får det. Andra störningsregimen som insektsangrepp, stormskador och så vidare, de fortsätter. Så skador kommer att fortsätta. Men eftersom, svårt att svara bättre på lite kort tid. Någon skriver här, kan ni lägga ut länkar som Mikael hänvisar till efter mötet? Ja, definitivt. Och jag kommer att skapa en sida på konstenatt.se för det här. Där jag lägger upp länkarna. Så gå in på konstenatt.se och titta på presentationer. Så ska jag se till att det läggs upp någonting. Och sen om du kanske mejlar ut. Ja, det ska vi absolut göra. Vi kommer mejla även till alla vi har mejlat inför det här eventet. Och vi kommer att lägga upp samma som du lägger upp på vår Facebook-sida. Jag får rikta ett stort tack, Mikael, för att du var med idag. Det var väldigt intressant och lärorikt. Får jag flika in en sak till? Absolut. Härligt. Jag såg det var en fråga som dök upp. Om du fick välja en specifik åtgärd som politikerna kan göra för att förbättra situationen, vad skulle du råda dem till? Alltså det är väldigt enkelt. Om vi tänker oss med den kraften som Skogsstyrelsen gick ut på 50-talet för att promota kalhyggesskogsbruket. Om Skogsstyrelsen fick samma uppdrag att med samma kraft gå ut med information och ersättningar och bidrag, kanske en ny skogsbruksplan till skogsägare som ville ställa om, då skulle det hända saker. Jag antecknar ivrigt. Om vi då skulle kunna ha en sån här form av, tänk om vi kunde ha en nationell klimatkompensationsprogram, att skogsägare som ställde om fick ersättning, alltså att vi skulle lösa omställningen på nolltid. Det skulle också skapa problem för nuvarande industri, men oavsett hur vi gör så har vi någonstans där det blir problem. Och idag så är det klimatet och naturen som har tagit allt för mycket stryk. Det var fantastiskt bra avslutande ord. Jag har antecknat flitigt. Vi ska ta till oss det i våra interna forum och diskussioner om skogen. Jag får också tacka alla som har lyssnat. Vi kommer att fortsätta prata jättemycket skog. Vi kommer att ha fler sådana här webbinarium. Vi kommer att ha skogsägare uppe. Vi kommer att ha industri uppe. Så att det här är inte första eventet eller
aktiviteten som innehåller skog. Framöver får vi hoppas att vi kan ta en liten promenad i en och annan skyddsvärd skog också tillsammans när den här situationen som vi befinner oss i nu är annorlunda. Men då avslutar vi där, så får jag återigen tacka så hemskt mycket och tack för alla som har lyssnat. Ja, tack ska ni ha. Hej då allihopa. Hej.